Sven, spring! Spring! Vad var det där? Vargar! Vargar! Vad ska vi göra? Jag ordnar det. Bara håll dig kvar och bli inte uppäten. Men jag vill hjälpa till! Nej! Varför inte? Jag litar inte på ditt omdöme. Ursäkta mig? Vem gifter sig med någon man precis träffat? Det är äkta kärlek! Wow! Kristian! Jag heter Kristoffer! Ducka! Jag kunde ju börja brinna! Fast det gjorde du inte! Var beredd att hoppa, Sven! Du ger honom inga order, hör du! Men! Det är mitt jobb! Hoppa, Sven!